mycket roligt lustigkurrar. Åh, det där ser grymt ut, Louis. Okej, det är min tur. Jag är rosa pantern. Jag är rosa, jag är en panter. Jag är en rosa, rosa, rosa pantern. Okej, vem föreställer jag? Rosa pantern? Ja, det var för lätt. Okej, det är din tur. Min dumma utstyrsel är rosa. Mitt dumma hår är rosa. Jag står och dummar mig hela dagarna. Vem är jag? Britten på Jannes bar. Okej, vem är jag då? Var är jag? I vilket land är jag? Ge mig en ledtråd. Är det en ledtråd? Ska det där föreställa mig, Louis? Nej, din dummer. Det är rosa pantern. Åh, det där var bra. Jag är så speciell och rosa. Jag har ett eget tv-program. Alla älskar mig. Hörde du något, Louis? Spänn av, grabben. Det var säkert bara vinden, vet jag. Var nu inte en sån fegis. Jag har inte tänkt inreda Stonehenge. Jag vill bara försöka få tillbaka min panterdräkt. Men snälla ni, de verkar ju inte alls bry sig om hur de tar sig ut. Hörde du något? Spänn av, grabben! Lukta på den! Det står kemtvättas. Den är gjord i Taiwan. Okej. Rosa men Pugg, jag sa ju till att du skulle packa ner mina solbrillor. Jag har inte gjort något, Louis. Till mig. Pardon, nu sitter vi i klistret. Chione, den lilla flickan från Egypten, är väldigt upprörd. Hon hatar lägret, säger hon. Hon försvann för några timmar sedan med en av flygbrädorna. Jag är orolig för att hon kan försöka ta sig hem. Vi letade överallt, men vi kan inte hitta henne. Jag söker igenom lägret igen och du får flyga till Egypten. Jaha, och var någonstans i Egypten ska jag leta? Ja, hennes namn Chione betyder ju Nilens dotter. Leta längs floden efter henne. Längs floden? Nilen är 674 mil lång. Just det, så nu får du sno på hennes plan för att hämta dig. Men vänta lite så ska jag uppdatera dataassistentens databas med egyptisk historia och lite reseinformation. Okej, nu är det klart. Jag är en panter, inte en fågel. Få
Får jag bjuda på någonting att äta eller dricka? Ja, visst. Om några minuter så landar vi strax utanför Giza. Vädret på marken är hett och återhett. Tack för att ni flyger med oss. Ahlan wa sahlan. Välkommen till Egypten. Ser du pyramiderna? Ett av världens 7 underverk ska du veta. Kommer det sig att hon bara har 3 ben? Hon skar sig när hon rakade sig. Men det ska du veta. Det där enda benet där fram, det är som av stål. Jag måste hitta till Nilens delta. Lucy kan intyga till jag. Hyr en kamel här! Det enda sättet att ta sig fram. Sanden är för varm att gå på. Fyrfotsdrift i modellen. Jag är knäpp. Jag är Nilens delta och jag kan ge dig ett fint erbjudande. Men bara idag. Jättekul hörru du. Jag försöker hitta en flicka. Ja, precis som alla andra. Köp en souvenir till henne så glömmer hon dig aldrig. Vad sägs om den här? Min panter reste till Egypten och det enda han hade med sig hem var den här töntiga tröjan. Jösses, vad är det där? Förmodligen en sandmumie. En sandmumie? Just det, har aldrig hört talas om mumifiering.